Rein lever etter instinkt. De vil jo til sommerbeiteområdene, til kalvingslandene. Simlene vil frem til kalvingsområdet for å kalve. Og etter hvert så vil jo grønnspiring også komme opp der. Altså, det er jo det de ser frem til, og derfor instinktet gjør at de da begynner å sjekke nordover. Og det er vel noe som er av natur.
Thank you.
Ja, vi man ser det på rein när den får när det är en dödfödd kalv. Ja, så den börjar böja ryggen sån går väldigt sån framåtböjd. Och då tänkte vi att nej, vi måste kanske börja ta den fast och få den ut för hon blir ju plagas med den kalven och så. Men så tog vi den fast och när vi hade lite problem med att få den ut att den var lite vanskligt att få tag i benen på den och så. Men när vi fick den ut så slapp vi den och så den såg ut som hon var helt frisk. Kinne har dikket, kanske allt har. Mamma. Det dette pys. Ja, bara ver det bara lui. Mm. Nu ska inte lui sätta. En kurva. Det är en jävla. Ja. Jävla. Nej. Då måste jag ju köra gäst till skottet. Nej. Vad ska jag kunna göra? Karavasti ni pia. Että herstä ja mihin pahtetaan sulle. Joo. Mä oon ihan puolella nouta kuin kessi, että ei pääsä se kaattaa ensin pois. Joo. Aika lailla, mekin juoli, se nyt ei vielä kalli sisään. Jag kom klar.
Det är forskjellige skjært utsnitt fra øret. Og så ser jeg på dem. Og det er som en, det er som en identitet, et øremerk. Vart och sjacka om det har blivit igen dyr. Jag har kört här och det här området och sjacka. Så nu ska alla vara med. Men nu börjar det flytta på sig så jag tänker att det börjar att slippa den norröver.
Det är ju sydd av renskinn. Själva pasken är ju av skinnet som är på kroppen till ren. Och skon, eller det vi kallar för skallen, de är sydd av skinnet som är på rens ben. Och det samma är det här, visst du ser bellingen, de är också sydd av rens skinn på ben. Och det är för det fästes inte snö på dem. Så därför utnyttjar vi det skinnet till våra ben också. Thank you.
Kvasta njunit. La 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 lo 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 la lo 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 le lo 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 la lo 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 le la yo ha da ra na lo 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 la le lo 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 le lo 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 la lo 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 la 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 Nej, det visar ju bara min kärlek till Kära Rau. Så ja, jag tänkte på impuls och så är ju att regn går ju efter där kommer ge kraft för att man kunde laga mönster. Så jag tänkte, varför inte göra det? Gör det som man gjorde, hjärta och så med Rau i centrum. Mm.
Vi kan ikke stoppe dem heller, for det ikke noe å stoppe dem på. Det blir ødelegget. Ja. Så det vanskelig å si hvor langt den tar veien om gangen da. Neida, det vet man ikke. Man bare se hvordan det går. Ta det bitte. Ja. Men det har gått greit. Det har ikke vært noe problem. Ja, det har gått greit. Det har ikke vært noe problem.
Det är is runt barflackan. Lite vanskelig att komma ner. Nu är det lite spänning. Det är märkligt. Uvær. Og når vi skal over fra Sønderlandet over fjellene til kysten, da er det en veldig værutsatt område, så nå er det litt spent om vi må vente. Det er mulig at vi må vente om det blir alt for dårlig vær. Kotiin päin nostamalla. Joo.
Kun ei vissiin suolavääristi hiluja lähti. Oh, joo. Veskellekin tuuttu muuravääristi rinkiä. Ja Lassi. Mä en tiedä, kun muhti vei yhä ikinä. Makkara tääkin on. Nää nähtä kalli sämmä kohjaraakin. Sämmä puoli. Sämmä puoli. No. Hyvä. Joo, mun voi sääntää.
Vi får se om hva svær det blir utover natta. Det skal begynne å sne. Nå, østlig, liten kuling. Og sne helt til det løgnet i... Etter midten av løgnene, så da skal det ikke sne så mye heller.
Hey, oh, la, la.
Oh.